Nej, jag inser, men när jag verkligen sitter och kollar på det så här så är det helt sjukt. Jag har hållit på med YouTube i 5 år nu. Jag har uppnått ett av mina mål nu på YouTube. Och det är 1 miljon visningar på kanalen. Så att jag är sjukt lycklig och det är tack vare er som det här är möjligt. When you dream, what do you dream about? Tjena allesammans, välkommen tillbaka! Idag blir det en liten annorlunda video. Det här kommer bli en video där jag tackar er helt enkelt. Och för er som är ny på kanalen, mitt namn är Vinna Falkensson. Jag håller på med skotervideos här, framförallt. För mig är det så ofattbart hur det här har blivit. Jag har hållit på med YouTube i 5 år nu. Och när jag började YouTube så var det mest bara för att, det klassiska, för att det skulle vara kul helt enkelt. Jag har insett hur mycket min kanal kan utvecklas. Och jag har ju planer för den här kanalen framöver. Och som ni har sett så har jag börjat med några nya serier också. Jag vill ju få in nya videos här hela tiden också. Jag har ju även en publik från staterna. Grejen är att sådana här videos här förstår inte de någonting om vad man säger. Och om jag ska översätta det jag säger till engelska så kräver det också en hel del tid. Och istället för att göra det så har jag 2 alternativ. 1. Att jag lägger någon till att skriva översättningarna. 2. Att jag börjar prata engelska. Och då hade jag tänkt så att jag börjar släppa en video i veckan till som jag pratar engelska på. Den kan ju självklart ni också se på. Nu har jag startat ett eget företag där jag kommer köra filmningar dels på veckodagarna och helgerna. Just nu så bor jag i Saxnäs på ett samarbete med Marshfield Mountain Lodge. Vi kommer köra det här till att börja med i alla fall och testa på det här, för det är helt nytt för branschen. Jag har inte sett något liknande tidigare. Och det jag tänkt göra är att kunderna kommer upp hit, jag kommer följa med dem ut i 2 dagar brukar det vara. Det är lite olika, 1, 2, 3 dagar. Jag rekommenderar 2 så man hinner få så mycket material som möjligt. Och sen kommer jag klippa ihop en film och så kommer de få hem det på ett USB som ett minne helt enkelt på den här resan. Och hittills har jag filmat 1 gäng som kommer upp nu på torsdag. Så när jag är sugen på att se hur det här konceptet kommer se ut så kommer jag lägga ut en video på torsdag. Så får ni se där ungefär hur det kommer se ut om ni skulle välja det här paketet då. Det var en grej. För er som har varit här tidigare så först och främst vill jag tacka er så sjukt mycket. Vi har precis slagit över på 1 miljon visningar på kanalen. 1 miljon visningar. Bara när jag säger det låter helt sjukt. Vi har slagit över 1 miljon visningar på kanalen. Och vi växer ofantligt mycket på kanalen nu. Jag vill bara hälsa er som är nya här, hjärtligt välkomna till Falkensons Production. Här vi har lite action. Just nu är det skoter som är i inriktningen, så tycker ni om skoter så får ni jättegärna följa med. Jag kommer köra Lär mig också. Och det är en serie som jag precis har startat där jag kommer lära ut tips och tricks ungefär vad man kan behöva veta när man ska köra skoter. Och jag skulle jättegärna vilja få lite feedback från er vad ni skulle vilja lära er och sånt där. Och jag har även funderat på att köra en video där jag pratar engelska. Så att om det kommer upp en video där jag pratar engelska så vet ni varför. Det är för att jag ska connecta med min publik i staterna. Så att ni inte blir såhär, vad ska du börja köra engelska nu liksom. Så är det engelsk video som kommer upp så är det därför. Jag vill connecta med dem i staterna också. För jag ser här att jag har, ni ska se här, nu har jag fått fram hur många visningar jag har från olika länder. Det står här att jag har, först och främst har jag Sverige.
160 000 visningar i månaden. Norge 15 000, Finland 14 000, Kanada 13 000, USA 9 000, Ryssland 1500, Japan 1000, Thailand 300, Italien 300, Storbritannien 200. Alltså listan goes on and on and on. Okänt område. Finns sån också. Det var det. Och som ni ser, som nu flesta vet, så på Faxan Productions Instagram, där har jag lagt ut en giveaway video där vi kommer köra en giveaway på en väska då. Så det är en chans att vinna en splitter ny Sledstore väska. Sjuk grym kvalitet på. Gå in där så har du chansen att vinna en ryggsäck. Den ryggsäcken kommer vinnaren utses den, vad var det? Fjärde februari. Alltså söndag nästa vecka. Så ni har tid att stå på er. Event hade jag även tänkt att köra i vinter. Så att ni är lite förberedda på det. Jag har inte bestämt om datum eller plats än. Jag funderar på att köra ett event. Eller funderar, jag kommer köra ett event i vinter. Jag har dock inte bestämt vilket datum det blir än. Eller plats. Men det kommer komma fram i alla fall. Så att om ni vill vara först till kvarn på det här eventet, skulle jag rekommendera att följa. Det kommer nu ut på Instagram först. Så att där kan ni slå till så att ni får notiser så fort jag lägger ut. Då kommer en störst chans att hamna på listan först. Kö-lista. Kläderna, Faxon Production, de såldes ut strax innan julafton. Och jag ber så hemskt mycket om ursäkt för er som inte fick era. Men det är på väg in nya, det kommer fyllas på nu vet jag. Så att, och även nya designer. Jag har lite nya tröjor som jag inte har visat för er än. Men de är, jag tycker de är grymt sköna och snygga. Men de kommer ni få se i framtida videos här. Snart är vi uppe på 7000 prenumeranter ser jag, och tack så hemskt mycket till er där hemma. Ni är fantastiskt grymma. Stort tack till Hailey Jonsson som gjorde en shoutout till mig också. Hur som helst, Falkensons Production, det är en kanal jag började kolla på jävligt nyligen. Han gör skotervideos och grejer och vloggar och sånt. Han är sinnessjukt bra på att hantera sin kamera. Och han gör förbannat bra videos helt enkelt. Han är jävligt duktig. Jag tycker att han förtjänar mer prenumeranter. Ni kan se lite här ifrån han. Hur som helst, hans kanal finns ju i beskrivningen. Och det är bara pang på in och kolla om ni, vill, om ni gillar skoter och vill se på några nice videos och vlogs. För han är riktigt jävla duktig på det han gör. Och sen kommer jag även köra. Jag kommer köra en serie där jag försöker lära ut så mycket som möjligt till er. Ungefär som en skolning. Det här är tanken bakom eventet också. Eventet som jag kommer ha, det kommer gå ut på två saker helt enkelt. Det är att jag kommer lära er vad som har hjälpt mig genom skoteråkningen, tips och tricks. Och att vi ska ha jävligt kul tillsammans. Lära känna nya personer. Men det kommer komma mer information om alldeles strax. Så är ni intresserade av det, så rekommenderar jag att slå på notiserna på Instagram, både på Falkensons Production och Falkenson. För det kommer läggas ut där så fort allting är klart. Ja, det var allt jag hade att säga. Det vart en ganska, jag vet inte hur lång den här videon vart, men det vart en pratsöndag ungefär. Men nu vet ni i alla fall hur det ligger till. Vi har uppnått 1 miljon visningar på kanalen. Eventuellt en engelskpratande video kommer komma upp strax. Vi har event som håller på att planeras. Vi har ny serie som kommer komma ut. Ni har fått en liten smakprov på den. Vi har Sledstores giveaway. Ni får inte missa den. Var med, tävla, ha chansen att vinna. Det kommer komma upp mer giveaways också under säsongen, så följ gärna kanalen för att nu se när giveaways kommer. Och sköna skoterbilder också. Filmer. Ja. Det var allt jag hade att säga för den här veckan. Jag vill tacka er så sjukt mycket för att ni tittar på den här videon. Och för att ni följer mig. Jag stod faktiskt i baren för första gången i helgen. Och
Jag kan säga att det var det sjukaste jag har varit med om, tror jag. Jag har aldrig trott att det var så stressigt som det var ibland inom servering och ja, stå bakom baren och sånt där. Så att jag testade på det helt enkelt, så jag fick känna på hur det kändes, och det var blandade känslor. Det var kul samtidigt som man fick upp momentet sådär också, men ja, det är nog ingenting för mig helt enkelt. Jag tror jag kommer hålla mig till finningen. Men det var sjukt kul, och jag fick ju träffa många av er också som var uppe, och det var också kul. Så det var allt jag hade för den här gången. Om ni är sugen på lite mer så finns det ju, ni kan gå in och kolla, jag har gjort en lista här. Kommer den komma upp? Där ni kan se alla skotervideos här som jag har på kanalen. Och även senaste... Jag höll på att krascha. Alltså jag höll fan på... Jag och Oskar höll på det ungefär. Ungefär så. Nej, riktigt så fort var det inte. Den kan ni se här. In, prenumerera. Så får ni ha det så bra allesammans. Så hörs vi på torsdag. På torsdag kommer videon ut. Jag har en vinnare. Så jag vet vad det här kommer heta nu. Så att... Kom förbi på torsdag så får ni reda på vad det är jag kommer göra, hur det kommer se ut, och vinnaren så kommer få det här, den här upplevelsen gratis. Ha det bra tillsammans, hörs vi. I just came down from the high of my life. I just came down from the high of my life. See us popping champagne, we could do it all night. And if everything gon' bad, we gon' make it alright. We gon' fuck it, fuck with y'all, do it. We don't got